Har du funderat på varför regeringsanhängare pratar så pass illa om rutavdraget, samtidigt som regeringen utvidgar rutavdraget istället för att bara plocka bort det? Sedan avdraget infördes har nya branscher, till exempel hemstädning, vuxit fram. Arbetskraften kommer till viss del från den svenska arbetslösheten och till viss del från arbetskraftsinvandring. Och på det stora hela har rutavdraget avlastat försörjningsstödet för att nya, förvisso enkla, men ändå arbetstillfällen har vuxit fram. Varför är det vänstern pratar om som om det vore en kostnad egentligen en inkomst? Alla grupper på arbetsmarknaden är inte lika starka, så en städerska kan inte beskattas lika hårt som till exempel en programmerare. Därför får staten in mindre pengar per timme för ett jobb med rutavdrag än ett jobb utan. Men det är fortfarande en inkomst. Antagandet att rut kostar bygger på att man jämfört med hur mycket man skulle fått in om man beskattat alla branscher lika hårt, utan beaktning att skattelättnader faktiskt skapar jobbtillfällen. Det som egentligen är en kostnad för samhället är människor som inte får, kan eller vill arbeta. Sen måste vi nämna den vänsterborgerliga faktorn, som innebär att pliktkänslan skaver med vissa typer av uppdrag. Tänk om en fattig människa klipper gräset hos en rik människa. Inte alla människor anser att inarbetade pengar alltid är bättre än ekonomiskt bistånd, men som tur är finns det många som hellre jobbar för en rik person istället för att acceptera ekonomiskt bistånd, för ekonomiskt bistånd är inget annat än en faktisk kostnad. Det finns även en konstig inställning till kvinnor och pengar. Vänsterpartiet har uttryckt en oro för att vårdbolag, som företrädelsevis drivs av kvinnor, tjänar pengar och att byggföretag, som företrädelsevis drivs av män, inte ska kunna tjäna pengar. Givetvis är det så att företag som tjänar pengar har bättre förmåga att serva sina kunder än företag som inte tjänar pengar, helt oavsett bransch och helt oavsett huvudman.